Hälsa alla välkomna till det här webbinariet med småspråkarna som sitter redo. Jag ska bara säga lite praktiska saker först. Det är ungefär 450 personer som har anmält sig till det här. Alla kanske inte kommer att titta nu, utan vi gör ju också så att vi spelar in det här. Så att ni som är anmälda kommer sen att få ett mejl. Där ni får, dels får ni en PowerPoint från Maria och Andrea och sen får ni också länken till den här inspelningen. Och då kommer ni att kunna titta på den i 2 veckor, sen tas den bort. Så vet ni det. Och alltså deltagare idag är ju människor från bibliotek och från förskola, från barnhälsovård, logopedi, alla möjliga ställen, alla möjliga människor som jobbar med små barn helt enkelt, de yngsta barnen. Så ni är hjärtligt välkomna allihopa. Och vi som arrangerar det här, vi är från 4 olika regioner. Det är Annika Hagel Arvidsson i Värmland. Och sen är det Kajsa Broström i Västmanland. Och Eva Bernsten Bang i Örebro. Och sen är det jag som sitter i Östergötland. Och vi har gjort en del sådana här gemensamma webbinar och kortare, ja, lite längre kunskapsdagar och så också. Vi kommer säkert kanske göra någonting till framöver. Vi får se. Ja, det finns ingen chatt utan det finns Q&A, questions and answers, och där kan ni skriva frågor om ni vill under tiden som Andrea och Maria pratar, och så tar de dem efterhand eller mot slutet. Men om ni tittar längst ner här på skärmen så har ni en litet ställe där ni ser Q&A och där kan ni skriva frågor. Nu lämnar jag över till Kajsa. Ja, tack så mycket Ingrid. Vi är så glada att ha dessa gäster idag. Vi har ju, jag tror ni kanske har hört talas om småspråkarna som kom ut 2022. Och sen då i början av 2023 kom också, oj nu är det svårt att säga, småspråkarna med babytecken. Och tanken idag är ju just att ha lite vinkling på hur möter vi och stärker språkutveckling hos barn som har särskilda behov. Och det är därför vi idag har bjudit in Maria Strux och Andrea Wallenberg, som ju är verksamma som logopeder sedan länge och sen då nu också verksamma som författare sedan några år tillbaka. Och jag ska inte ta mer av vår tid här idag, utan vi ska lämna över ordet till Maria och Andrea och köra igång direkt med er presentation och berätta allt som ni vill dela med er av idag. Så varmt välkomna och varsågoda och starta. Tack så mycket, tack så mycket. Då ska vi dela skärm här, för visuellt stöd är ju toppen. Och ljud. Vi ska visa en liten film. Så där. Precis, nu har ni fått se våra böcker här. Småspråkarnas babytecken och småspråkarna. Och vilka är vi då? Ni har ju redan berättat att vi är logopeder, ni båda två. Jag heter Maria. Och jag heter Andrea. Yes, och vi är logopeder på olika ställen. Jag jobbar i skola. Jag har jobbat flera år i anpassad grundskola och nu jobbar jag på en högstadieskola. Och jag träffade Maria under min praktik när jag gick på VFU, och då var hon min handledare just på anpassad grundskola. Men nu jobbar jag på som barnlogoped på mottagning på sjukhuset här i Nyköping där vi bor. Och vi har barn, något du har inte på väg. Och jag har 4 barn hemma som är i skolåldern. Exakt. Och sen har vi också, sen vi släppte de här böckerna, och även jag har lite jobb på universitet också där vi föreläser. Ja, precis. Och just föreläsningar både digitalt och fysiskt på platsen är någonting som har ökat sen, ja, under 2023, mer än 2022. Så vi är jätteglada för att vara här, och vi hoppas att innehållet blir någonting som alla kan ta med sig hemmet av och applicera på sin verksamhet. Vi tänkte börja med att visa en bild från ett uppslag ur den stora boken. Vi vill gärna skicka med den just för att ni träffar barn mellan 0 till 3. Såklart även andra åldrar. Men vi är ganska noga med att inte pinpointa exakt vilken ålder man ska lära sig en viss sak. För att man märker att det är stor bredd och variation på hur barn tillägnar sig språk. Och vi vill också sänka lite axlarna hos föräldrarna som kanske undrar, när kommer första ordet? Och vi vill belysa att språk är ju någonting som sker till och med före födseln. Det utvecklas redan. Förmågan att urskilja till exempel sitt hemspråks språkmelodi i magen. Så att genom den här lilla tunnelbanelinjen som ni ser på bild nu,
så ser vi att det händer så mycket före det första ordet. Precis. Första ordet ligger någonstans nästan i mitten där. Mm. Och idag kommer vi fokusera lite extra på de barn vars språkresa kanske inte följer den vanliga utvecklingen, utan det tar lite längre tid eller det behövs lite mer jobb för att få fram alla de här förmågorna som liksom stannar till under sin första tid. Ja. Och då är det ju viktigt att på olika sätt kunna vara kommunikativt delaktig ändå, även fast just det verbala kanske inte har kommit igång riktigt. Så. Mm. Och så vill vi också highlighta att förstå och uttrycka olika förmågor, för ni som möter många föräldrar märker säkert att det är ju ofta väldigt mycket fokus på uttrycksförmågan, just första ordet och när barnet själv språkar. Men att det händer ju så mycket bara när barnet samlar på sig språk den första tiden. Och någonting också man kan ta tillvara för de som faktiskt av olika anledningar inte kommer igång expressivt, som vi säger, alltså uttrycksförmågan, att det faktiskt finns väldigt mycket i ett passivt ordförråd, så att det är inne i barnet och att man kan utnyttja det genom till exempel teckna med händerna för att kunna språka på något annat sätt och få ut det man har på insidan. Exakt. Ni som jobbar i pedagogisk verksamhet känner ju säkerligen igen den här. Det är fokus idag på barn med särskilt stöd, alltså den översta delen där av triangeln. Och sen är det vissa som kanske behöver bara lite extra anpassningar, lite extra verktyg och sådana saker, men inte den där superboosten. Och sen de alla behöver en tillgänglig lärmiljö. Och det vi kommer prata om idag kommer ju vara fokus på barn med särskilt stöd, men vi tänker ju den här lite mer nedtryckta triangeln, att om vi tar ner det vi pratar om idag och ger det till alla barn, så boostas ju alla. Men det ger en extra effekt för de som behöver särskilt stöd. Men det gör ju också att ju mer vi gör i hela barngrupper och för fler barn, desto mindre resurser behöver vi lägga på dem som behöver det här alldeles extra stödet. Precis, och då kan man verkligen satsa på de som behöver det särskilda stödet och veta att resurserna räcker till, för att vi gör så mycket i den liksom basala delen av triangeln här, gör lärmiljön tillgänglig för så många som möjligt. Exakt. Genom AKK som vi ska prata om idag. Jajamän. Här har vi en liten bild på en massa gubbar, mest för att göra det lite visuellt, över att det är ett ungefär 10% eller strax under 10% som har någon form av svårighet av något slag. Det finns någonting som kallas för ESSENS, som står för Early Symptomatic Syndromes Eliciting Neurodevelopmental Clinical Examination. Så det är ett jättelångt begrepp, men det betyder ungefär saker man ser tidigt i barnets liv som i framtiden kommer leda till någon typ av klinisk utvecklingsbedömning. Så det kan vara barn med ADHD eller språkstörning, autism eller någonting. Och det är ungefär 2 barn i varje klass som har språkstörning, brukar man säga. Men procenten går upp lite när vi då inkluderar det vi kallar för essensbarnen. De som även har någon annan typ av NPF som ADHD och autism. Så det är ju en betydande del ändå i en barngrupp. Och om vi då tänker den här triangeln igen, att det blir så viktigt att satsa på en tillgänglig lärmiljö för alla, så att de som faktiskt har riktigt stora svårigheter får den hjälp de behöver med de resurser vi har. Exakt. För det är ju inte bara de här barnen som behöver en extra boost när det gäller kommunikationen och språkandet, utan väldigt många av våra barn idag befinner sig i komplexa språkliga miljöer. Och här ser ni en figur som visar på vad som bidrar till en komplex språklig miljö. Och det är ju bland annat att vi har väldigt många flerspråkiga, och flerspråkighet i sig. Flerspråkiga, att det är många som inte har samma första språk. Så påverkar ju det förstås kvaliteten på språket. I lekspråket barn emellan. Exakt. Så påverkar ju det. Mm. Exakt. Och sen är det förstås ekonomisk utsatthet och socioekonomisk status och sådana saker som påverkar den språkliga kvaliteten och exponeringen hos våra barn. Ni kanske också är bekanta med begreppet språklig sårbarhet. Det finns ju barn som hamnar i språklig sårbarhet, kanske just på grund av de här bubblorna som vi ser, men också andra barn som faktiskt har en medfödd funktionsvariation. Så. Men det är bra att ha med sig den tanken, att utöver barn som faktiskt har någonting som är medfött, så finns det också en komplex språklig miljö. Och det hackar i ljudet, säger någon. Finns det någon i grundpanelen som kan
säga till om de tycker att det låter så överlag eller om det kanske bara är hos någon enskild. Det hackar i ljudet lite, det gör det tyvärr. Men jag vet inte riktigt om vi kan göra någonting åt det nu, utan det har nog lite grann med er uppkoppling att göra där, Maria och Andrea. Men, det funkar, men det hackar då och då. Ja. Det hackar då. Men det... Gjorde det det vid vår teknikcheck? Nej. Så stäng ner den andra datorn. Det är väl en jättebra idé. Ja, den är redan avstängd och även mobilerna är avstängda. Men det är samma när det gäller den här gruppen som befinner sig i språklig sårbarhet. Så är det samma sak här, att vi gör universella insatser. Till exempel som bokstartsprojekten som ges till alla. Men också att vi har lite mer riktade insatser också till de som verkligen, verkligen behöver det. Mm. Och det finns ju många hjärtefrågor när man sätter barn i centrum. Och beroende på vilken verksamhet man jobbar i och vilka föreläsare man bokar, så finns det ju mycket som man kan, som kan vara en hjärtefråga kring barn. Det kan vara barnets hälsa överlag, kost, familjen som behöver stöd på något sätt. Man följer tillväxt på BVC. Alla barn har rätt till kultur och så vidare, men vi just idag så bankar vårt hjärta extra för språk och kommunikation, och det är det som vi kommer lyfta idag och hoppas att ni också får med er någonting särskilt kring, och att det inte bara blir en föreläsning som blir en av många och sen är det klart, utan att ni får med er någonting hem så att det kan påverka era verksamheter och inspirera till ert fortsatta arbete i era verksamheter. Men också såklart kunskaps aha-upplevelser för er som får lära er nya saker. Exakt. Och vi brukar ju prata mycket om språk förstås, som småspråkarna. Och idag när vi riktar in oss på barn som har lite behov av extra stöd, så bryter vi ner det lite till kommunikation, för att språk är otroligt komplext. Den här modellen kanske många av er känner igen. Den är global. Man brukar prata om språkets form, innehåll och användning. Det är en modell som förklarar vilka delar språk består av. Och sen finns det ytterligare nivå på det här. Att det handlar både om att kunna förstå och uttrycka de här delarna av språket. Mm. Så det är inte så underligt att det kan stöka till det. Att det är svårt. För ni har ju, till exempel i form har ni uttal. Och uttal är ju många som har svårt med högt upp i åldrarna. Mm. Så att det är inte så konstigt att det kan bli klurigt med språket på vägen. För många. Mm. Och att det kan ta olika lång tid, som sagt, för olika barn. Att det är just den här uttrycksförmågan, att den kan ta lite extra lång tid för vissa barn. Medan förståelsedelen av språk kan vara utan svårighet. Så. Exakt. Mm. Och då vill vi återigen lyfta det här att det sker så himla mycket den första tiden gällande språket. Att språk är inte bara det talade språket, utan det är liksom kommunikation. Det är allt ifrån den första ögonkontakten till att barnet kommer igång med gester, till att vi använder gester med barnet för att förstärka det vi säger. Att kunna turas om, att imitera varandra, joller. Mm. Och här finns det jättemycket man som vuxen och som förälder kan göra med det lilla, lilla barnet. Precis, och här vill vi verkligen uppmuntra er som jobbar kring barnets viktiga vuxna, omkring föräldrar eller andra vårdnadshavare som kan behöva stöd i just vad gör man den första tiden. Jag har träffat föräldrar på min mottagning som säger att men vi pratar inte så mycket med vårt barn, för det har inte börjat prata än. Så man kan faktiskt behöva guida och en förälder till att samtala med ett litet barn som inte gör så mycket ljud än. Men att just söka ögonkontakt, söka leenden, hitta stunder för samspel. Och många av de första språklekarna i den stora boken är ju just för att, i våran bok Småspråkarna, är just för att komma igång med samspel tillsammans med det lilla barnet. Även fast man inte får så mycket tillbaka i form av ljud eller ord. Men det finns ju så mycket annat. Och samspel är verkligen grunden till fortsatt språkande. För vi måste ju förstå att det finns någon som jag kan skicka en signal till och få ett svar. Det utvecklas ju under barnets första tid. Så att vi vill verkligen betona att den här odelade tiden, ansikte mot ansikte, är väldigt viktig. Och att man ger en respons när barnet gör någon typ av signal. Det kan vara ett ögonkast eller ett leende, eller att barnet sprattlar till så här med armar och ben när en vuxen kommer och pratar.
med barnet. Så det är också kommunikation. Exakt. Och här är ju babytecken ett alldeles utmärkt verktyg. Mm. För att från start sätta igång med att stärka de här, det här samspelet. Mm. Och det här leder ju barnet till sist till funktionen lite med att kommunicera. Att aha, jag kan påverka min omgivning och jag kan vara delaktig i det som händer i mitt liv. Precis. Genom språk. Ska vi bara fråga Ingrid, hur låter ljudet nu? Är det skillnad eller är det samma? Jag tycker det är bra nu, det har varit bra ett tag. Bra, ja, tog fint. En sån här tidig förmåga som vi vill lyfta lite extra för den är så himla viktig för kommunikationen. Det är joint attention eller gemensam uppmärksamhet. Det känner ju BVC-personalen till här. Och här har vi en illustration som visar kommunikationstriangeln. Och det handlar om att du och jag, vi upplever någonting gemensamt. Och när det lilla barnet får förståelsen kring att min omgivning, min förälder eller min viktiga vuxna upplever samma sak som jag gör. Och vi kan rikta varandras uppmärksamhet för att göra det här till en gemensam upplevelse. Och det kan ju vara saker man ser, saker man hör, saker man känner. Helt enkelt att man har en vilja av att dela upplevelser med varandra. Och det sker ju ganska tidigt. Man kan märka att barn börjar peka. Man kan märka att barn tittar. När det vuxna säger titta och peka så följer de liksom den vuxnas arm mot det hållet det pekas till exempel. Mm. Eller bara att den lilla bebisen reagerar på ett högt ljud i omgivningen. Och kollar på sin förälder. Sådär. Hörde du vad jag hörde? Vad var det där? Vad var det? Och då börjar den här viktiga, viktiga grunddelen till att förstå funktionen med att kommunicera. Byggas. Och en vidare utveckling av det här joint attention som man pratar om och gemensam uppmärksamhet är ju gemensam lek. Att inte bara ha de här bredvidlekarna eller att man leker så att säga i sin egen värld men jag kan ha folk runt omkring mig utan jag kan faktiskt dela min lek med någon annan. Turtagning i lek, min tur, din tur i rutschkanan eller att jag kör inte bara med bilen utan vi kan köra tillsammans och vi kör i kapp och vi tvättar bilarna och vi kör in dem i garaget. Gemensam lek, det är liksom nästa steg i barnets utveckling där kring att kunna dela uppmärksamhet. Exakt. Och här finns det också lite verktyg som man som vuxen kan använda sig av. Och det ena kan ju vara att haka på det barnet intresserar sig för, att haka på barnets lek. Och bara fortsätta och svara på det barnet redan gör. Och sen kan man själv också försöka att plocka in saker. Att bygga på leken hos barnet för att utveckla den och få den att fortsätta. Det kan ju till exempel vara så att barnet leker med en bil. Och så kommer du också med en bil. Och så plötsligt backar din bil. Bip, bip, bip. Ja, jag måste backa in här in i biltvätten för nu ska vi tvätta bilen. Aha, man kan också leka så. Man kan behöver inte bara köra bilen utan vi kan leka tvätta bilen. Så plockar du in någonting som vuxen in i leken och utvidgar barnets lek. Mm. Och locka fram olika typer av ljud eller ord. Det kan ju vara mycket ljud i en lek. Till exempel psh, när vi tvättar bilen eller bip, bip, bip när bilen backar. Så man kan locka fram och visa på hur ljud och ord kan användas i en speciell lek. Och också locka fram mer lek. Till exempel, har vi någon lastbil? Har vi någon båt? Ska vi bygga ett garage? Så att man drar liksom vidare leken och utvecklar det med barnet. Och det här gör ju också att man samspelar. Mer och mer och mer genom leken. Och sen kan det ju också vara så att speciellt små barn men också barn i behov av stöd. Till en början så har vi ju bara beteenden och kroppssignaler. Kanske att barnet skriker. Och då är ju vi där som vuxna och tolkar. Du är hungrig, du är ledsen, du är trött. Och det beteendet har ju inte någon intention. Barnet har ju inte någon mening med till en början skrika. Det är ingen medveten handling hos barnet utan en intuitiv handling som barnet gör. Den skriker. Men i takt med att vi som vuxna då svarar på det och kanske försöker att trösta, mata, ge närhet, sådana saker, så lär sig barnet ganska snabbt i takt med att det utvecklar förmågan till att förstå orsak och verkan också att om jag skriker får jag uppmärksamhet. Och då börjar ju den här kommunikationen att få en avsikt. Jag skriker för att få svar från någon. Och sen till sist, till en början, så kan man ju också styra sitt innehåll. Att jag kanske ropar på mamma eller pappa. Eller mormor. Mm. Så att då börjar jag också få ett innehåll, det man säger. Men det här är ju inte alltid samma sak. Vi har ju gjort våra småspråkiga karaktärer högst upp sin i Hoa. Som stojar och låter.
Och kanske till och med snackar när de är lite äldre. Och sen har ni Haida som är den här trattfiguren som samlar språk och förstår och tolkar språk. Och sen har vi längst ner, för det lilla barnet, la vi till också mim. Som visar och kommunicerar med alla andra sätt, med kroppen, med beteenden, med miner, med tecken. Ja. Så att här kan det ju vara skillnad liksom, i vad barn faktiskt säger och vad de faktiskt menar. Och att även här kanske det inte är sättet barnet kommunicerar på, utan vår tolkning av vad barnet vill kommunicera som blir viktig för samspelet. Och här blir också möjlighet för er som arbetar kring barnets vuxna att guida den vuxna i att faktiskt svara på de här spontana handlingarna som barnet gör. Det kan vara allt ifrån att de vänder bort huvudet i vagnen när solen lyser i ögonen. Det är ju en spontan handling som bara händer. Men vi kan ju vara där och sätta ord på den. Och att svara på all typ av kommunikation så att den här medvetlas hos barnet. Exakt. Och här tänkte vi visa ett litet härligt exempel på just det här. När kommunikation inte har något meningsfullt innehåll egentligen. Det kan inte betyda så mycket rent språkligt. Men rent kommunikativt. Och samspelsmässigt så är det super. Exakt. Så nu ska vi se så att skärmen följer med här. Ingrid kan ju hojta om ljudet inte följer med, men vi har klickat dela ljud så vi hoppas att det funkar. Precis, jag provar, vi gör så här så att det verkligen följer med. Går in och ut och så delar vi igen med ljudet. Så, nu hoppas vi att ljudet följer med. Så här, så det här är en pappa och en son som har en konversation. Yes. Did you understand it though? No. No. Okay. All right. Huh? Oh, no. Not this one. This is the grand finale of this. Okay, so my last? Yeah, that's the last one. That's what I was wondering. I don't know what they're gonna do next season because they did some stuff this time. So we don't know what it was about. Exactly what I was thinking. Oh, yeah. Right, don't bring that again. You know what I'm saying? Don't do the same stuff. You know what I'm saying? Yeah, I think that, yeah. Yeah. Like, go somewhere else with that, but don't bring it here. You know what I'm saying? Yeah. That's what I said. And then it was like, you know what I'm saying? And I was like, what in the world? Don't do it. Men fortsätt ett tag till. Många av er känner kanske igen den också, men det är... Det är så fantastiskt att se hur barnet och pappan har ett så tydligt samspel, även fast själva innehållet är ju inget som går att tolka riktigt rent språkligt. Men där ser vi verkligen hur samspelet lever. Exakt. Och hur tagning, ändå på något sätt kring den här gemensamma tvn antar vi att de tittar på. Exakt. Det här egentligen från båda håll är det ju säkert gibberish. Både det pappan säger till barnet är helt obegripligt för barnet. Och det barnet säger tillbaka till pappan är också helt obegripligt. Men bara utifrån samspelsperspektiv. Nu laggar det väldigt mycket från er. Maria och lite Andrea. Lite såg vi. Men... Maria och Andrea, det laggar jättemycket från er nu. Så det schackar när ni pratar. Vet inte riktigt. Jättekonstigt. Det blev liksom sämre igen. Jag tänkte på filmen där, den kan vi skicka länken till sen, för den hackade också en del. Jag vet inte. Ja. Absolut. Absolut. Vi har... Nej, nu är det faktiskt jätte... Nej, det funkar inte nu. Jag vet inte om ni måste byta rum eller någonting, för att det går inte att höra er nu. Jättekonstigt. Vi ska kan skriva i Q&A. Men vad konstigt. Nu provar jag koppla upp här också. Och det kan vara ett laddkabel nu, men det tror jag inte. Men skriv ett svar så att de hör inte vad vi säger. Vi hör er, men det hoppar det här. Okay. Ja.
Och nu, men då låter det plus, nu låter det bättre igen. Så att vi kanske ska köra på det, får vi se. Men... Okej. Okay. Säg gärna till då, så kan vi försöka logga ut och logga in igen. Ifall det ja, är någon... ja, men kör nu, får vi se om det funkar. Nu kör vi. Ja, vi går vidare. Ja. Vi hade ju ni som var med från Västerbotten. Jag vet att det var några med sist. Och så hade vi i samma rum, så konstigt. För då funkar det fint. Men hoppas att det funkar nu. Så, vi går vidare. Den här figuren vet jag tyvärr inte vad jag har hittat. Men jag tycker den är väldigt bra för att visa också vilka kommunikativa behov vi som människor har. Att det handlar om mycket mer än bara att kunna peka på det man vill ha eller bara prata. Vi vill kunna informera, både få och ge information. Kunna berätta om saker som har hänt, saker som ska hända. Sociala fraser är också väldigt viktigt, och det börjar faktiskt det lilla barnet med väldigt tidigt, med att kunna säga hej och hej då och tack och varsågod och sådana saker. Kunna skämta om grejer. Ja. Exakt. Så att vi har väldigt mycket vi behöver språka om. Och då väldigt mycket som vi som vuxna behöver hjälpa barnet i att utveckla förstås. Mer än att liksom som de små barnen kanske går och hämtar saker för att visa vad de vill. Mm. Men vi har med, det kanske inte bara handlar om när man hämtar skorna kan ju betyda att jag vill gå ut. Men det kan ju också betyda att det här är mina finaste skor, de här gillar jag. Vad kul att vi köpte dem i veckan. Så det kan betyda mycket. Mm. Ja, för er som jobbar inom barnhälsovården kanske känner igen ICF-perspektivet. Det är en hälsoklassifikation där man, det här är väldigt mycket text. Vi behöver inte gå igenom allting så mycket, men där man ser över en persons hälsotillstånd och ser hur, i det här fallet, ett barn kan ändå vara med i aktivitet och vara delaktig i den utifrån sina förutsättningar. Och förutsättningarna kan ju vara vad som är lätt eller svårt för barnet. Det kan ju vara så att barnet inte har några fysiska avvikelser, men det är ändå motoriskt orolig. Det här barnet kanske har uttryckssvårigheter. I omgivningen som vi ser i botten på den här figuren så finns det personal på förskolan som är väl bekanta med AKK, och det finns en god samverkan mellan hem och förskola. Vad bra, där har vi liksom en bas av trygghet i barnets omgivning. Vi vet också att barnet har personliga faktorer, tycker inte om höga ljud och så. Och i den här situationen så har vi en samling, som på förskolan till exempel, att barnet vill vara med, men det är svårt att sitta still, det är svårt att förmedla vad barnet vill, och svårt med de här längre stunderna som det kan vara att sitta still. Och vi kan byta till nästa bild. Och vad händer då om vi anpassar aktiviteten, det blåa, så att barnet kan bli mer delaktigt? Ja, men vi kan ju hjälpa till och göra ett schema över den här samlingen, så blir det lättare att förstå hur länge måste jag sitta still? Hur många sånger är det? Barnet som har svårt att uttrycka sig då, kanske barnet kan få välja sång genom någon typ av bildkarta på barnets 5 favoritsånger, så kan barnet så peka på en. Om barnet älskar djur, ja, men i bokläsningen, då kanske vi ska använda lite någon djurbok och visa upp 2 böcker, och så får barnet välja. Är det sångsamling och barnet har svårt med de här höga ljuden men vill gärna vara med, ja, men då kanske vi använder lite snällare skrammelinstrument. Kanske inte de vassaste maracasarna och tamburiner, utan de små snälla äggen. Så att tänka över barnets förmågor och svårigheter, och veta vad har vi i personalgruppen, hur kan vi hjälpa det här barnet och lyfta in det, och ha liksom lite span på vad barnet tycker är roligt och vad barnet tycker är jobbigt, och anpassa. Då kan delaktigheten ändå bli hög, även fast barnet inte kan uttrycka sig så bra. Vi kan vara en brygga för barnet på olika sätt. Vi kan ta nästa bild, tror jag. Ja, så just exemplet uttryckssvårigheter då. Det kan vara uttal, det kan vara expressiv språkstörning, att man har svårt att bygga meningar, ordföljden kastas om, huller om buller. Man kan ha något som heter verbal dyspraxi, att man vet vad man vill säga men det blir kall på linjen på vägen ut, så det låter inte som man ville. Men man kan ändå vara delaktig på olika sätt. Det kan även vara barn som är nya i landet som inte kan uttrycka sig på svenska men ändå vill jag vara delaktig. Ett väldigt blygt barn. Barn som har selektiv mutism kanske, som får en slags ångestrelaterad känsla av att ta plats verbalt fast man egentligen skulle vilja. Ja, men man kan vara delaktig ändå. Det barnet kan få plinga i städklockan istället för att säga nu ska vi städa. Man kan få vara den som styr musiken i musikstopp.
istället för att berätta reglerna till exempel. Man kan få vara den som hämtar matvagnen, men man behöver inte prata så mycket om vad saker heter, glas och tallrik och bestick, men man kan ändå få vara med i gänget. Och ja, peka på nästa bok som ska läsas och så vidare. Var blädderansvarig. Men som vi ska lägga tonvikt på nu då, AKK. Precis. Som vi också kan hjälpa till med på olika sätt. Exakt. AKK står för alternativ och kompletterande kommunikation. Jag ska se att vi har fått en fråga sen i Q&A som vi ska fånga upp snart. Men vi tar det här först. Och det finns många, tyvärr, levande myter om AKK. Att man tänker att om man börjar med alternativ och kompletterande kommunikation. Till exempel babytecken eller tecken som stöd. Tack. Eller med bilder. Eller med talplattor. Så finns det ofta en oro. Framförallt hos föräldrar kring att. Ja, men kommer mitt barn komma igång och prata då? Det kanske tystnar. Det kanske tystnar. Blir det inte, tar inte barnet den lättaste, snabbaste vägen? Ja, det är inte alltid den lättaste, snabbaste vägen. Utan ofta blir ju AKK en brygga också. Och framförallt för oss som logopeder så är ju inte, som ni har förstått, tal och språk på det sättet målet. Utan målet är ju att kunna vara en aktiv deltagare i sitt egna liv och kommunicera. Mm. Och det är ju ett komplement, det heter ju det, kompletterande exakt. Kommunikation. Och plus att forskning visar att AKK gynnar tal- och språkutvecklingen också. Och den gör det för att när vi tar bort den här pressen på att prata, att vi inte sitter och kräver av barnet, säg bil, bil. Då blir det liksom att kunna få peka på bilen, var i bilen, det är en lättare fråga och ett lättare sätt för barnet att få vara delaktig. Så att det blir avslappnade barn om vi inte pressar dem till att tala. Och det här gör ju förstås att de blir liksom mindre överlag spända. Det blir lugnare barn och tryggare barn. Med bättre självkänsla. För man får lyckas kommunicera. Man får känna att jag man kan. Förstår. Ja, och att man blir förstådd. Mm. Det avlastar också minnet. Till exempel om vi har tecken så ligger ju de kvar. Det blir både ett visuellt och ett auditivt och ett taktil input. Så jag får använda flera sinnen. Och det ligger också kvar längre i tiden. Än det talade ordet gör. Det blir också en ökad uppmärksamhet hos barnen. Om vi sitter här och läser en bok. Kanske har en bokstund på biblioteket. Och jag läser och Andrea tecknar. Mm. Det gör ju att det händer någonting här framme som blir viktigt att se. Att det blir inte bara viktigt att sitta och lyssna. Utan jag måste också rikta min uppmärksamhet. Där det händer. För jag måste ta in det visuellt. Och även bildstöd i vardagen. Det här med minskat krav på minnet också. Att... jag kanske förstår att jag måste sitta still på samlingen, men det är mer i brallan. Hur länge orkar jag sitta still? Och då vet jag att vi sjunger alltid tre sånger. Och först ska vi sjunga om kycklingen och sen om krokodilen och sen ska vi sjunga om vintern. Snart är det vintersången och då får jag gå iväg och leka. Det kan liksom hjälpa barnet bara så här att komma ihåg ungefär hur lång en samling är i tid genom bildstöd. Yes. Kommer en fråga här om referens till forskningen. Absolut kan vi slänga in det när vi mejlar ut det sen. Mm. Så ni kan få läsa på mer om det här. Bra fråga. Bra fråga. Det gillar vi. Kopplade yes. Till forskning. Och exempel då på vad alternativ och kompletterande kommunikation kan vara. Mer än babytecken. Kan också vara att ni har konkreta föremål. Det är nästan det enklaste. Att koppla till exempel barn på tidig utvecklingsnivå kanske blir att. De får ha en liten leksakssko som betyder. Vi ska klä på oss och gå ut. Så att de också kan få liksom känna den och koppla det till något verkligt. Eller inför blöjbytet till en lilla. Det här kan ni på BVC tipsa föräldrar om. Mm. Visa blöjan och låta barnet hålla i den. Nu ska vi byta blöja. Och då får barnet förberedelse på vad som ska hända. Och kanske kan komma med blöjan själv sen springande. Så där att, När man är det dags att byta blöja? Ja. Och sen nästa steg i foton. Som också är lite enkla att tolka. Och det kan ju vara, jag tänker ni som jobbar i förskola, kanske ta foton över saker ni har gjort på dag för att hjälpa barnen när deras föräldrar kommer och hämtar sen. Att kunna visa på foton vad man har gjort under dagen på förskolan. Det kan ju vara väldigt enkelt eller skönt för ett barn att kunna få återberätta utan det här talkravet igen. Man kan peka på bilderna. Det är också svårt för ett barn att få frågan, vad har ni gjort idag? Ja. Och spola tillbaka hela dagen och fundera, ja, jag har ju lekt. Så här. Men jag hörde att ni var i skogen. Vad hände då? Och då liksom hjälper vi barnet att förflytta sig tillbaka till just skogen. Spillde choklad på min sko. Pekar på sin fot och säger aj, kanske eller någonting. Det blev tokigt på min sko.
Så att hjälpa till med, de här fotorna kan hjälpa till också vad som händer i skogen. Exakt. Och sen kan vi också använda oss av bilder och symboler som representerar verkliga saker. Som också kan vara, ni kanske har det på samlingen eller på lässtunden. Att man kanske ska sitta mer och man ska lyssna. Och här beror det på nivå på barnet, i vilken nivå man är rent kognitivt också. Kanske att vissa kan bara acceptera ett foto på just en vitblå boll, för det är det jag har hemma. Men med tiden så kan man lära sig att bollar kan se ut på många olika sätt. Man kan förstå att en ritad boll också är en boll och så vidare. Så att det handlar också om barnets kognitiva utveckling där. Yes. Och sen förstås det vi ska fokusera extra på nu är ju tecken som AKK, tecken som alternativ och kompletterande kommunikation. Boll. Eller som vår bok Babytecken, som ju är en form av tecken som alternativ och kompletterande kommunikation. Mm. Men för de allra, allra minsta. Går det bra med ljudet, Ingrid? Just nu går det bra med ljudet. Tack. Så. Och tecken som AKK och babytecken är lånade tecken från det svenska teckenspråket. Och de är även ibland förenklade. Just för att bli tydligare för barn som har kommunikationssvårigheter. Lite och det som att vi säger vovve istället för hund. Exakt. Lite så, man förenklar lite. Man gör det mer ikoniskt kallas det. För att ordet hund är väldigt abstrakt, men vovve är lite mer konkret. Och även tecken är lite mer lika det de faktiskt symboliserar. Och när man tecknar så på det här sättet, så tecknar man inte hela meningar som man gör när man tecknar teckenspråk. Utan vi tecknar bara det vi vill förstärka, bara det viktigaste. Ni kan tänka som en sån här gul highlighterpenna man använder när man stryker under de viktigaste orden när man pluggar till exempel. Vad är det viktigaste i det jag vill säga? Mm. Nu ska vi äta, då kanske det är ordet äta som vi vill förstärka. Eller att det är nu ska vi äta. Och inte sen. Ja, precis. Att man vet att nu är det dags. Så att här beror det på vad som är viktigt i det vi vill förmedla. Och som vi nämnde förut så blir det här bra för barnen för att de inte bara hör orden utan de får se dem på något sätt. Och till och med på den taktila inputen kring om de själva tecknar. Det kallas för multimodalt då, att alla sinnen eller flera sinnen är med. Och då blir det mer aktivitet här uppe i hjärnan som kan skapa den här representationen av kanske föremålet vi pratar om eller aktiviteten, gunga som vi pratar om. Så att vi kan hjälpa barn. Det blir ju framförallt barn som har svårt att förstå när vi vill verkligen använda alla sinnen och kommunicera till barnet. Men det är också barnets förmåga eller möjlighet att få uttrycka sig innan kanske orden och meningarna är på plats. Att det hjälper barnet själv att få uttrycka sig. För armarna och benen, alltså lemmarna, utvecklas mycket tidigare än en klurig liten tunga att röra sig. Så det är mycket lättare att visa krokodil än att säga krokodil. Många kluriga ljud i det ordet. Exakt. Dock följer ju, precis som barn har en jollerutveckling med att det till en början är ganska grova rörelser och att det blir liksom ba-ba-da-da man slår ihop. Så funkar ju babytecken också för barn, att om man ska teckna jobba så kanske det blir samma som skor till exempel, eller saker, eller snö. Att det är lite svårt för barnet kanske att hålla koll på vilken rumsligt hand som ska vara var och hur de ska slå ihop. Så att det blir lite som en jollerutveckling med tecken också. Men det är samma som att sko och ko kan låta lika hos ett barn. Ko, det kan betyda både sko och ko. Exakt, exakt. Så tecken som sagt, vi sa det är lite ikoniskt. Det representerar ofta, är mer likt det symboliserar än vad det talade språket är. Så nu ska ni få gissa. Vi har gett några tecken redan, vi har sagt äta och boll. Men om jag gör så här, vad tror ni jag gör nu? Vi tänkte att det blir en 5 sekunders betänketid än att alla bara ska ropa ut svaret. Men det här är sova. Ganska logiskt. Vi pratar om ikoniska ord eller ikoniska tecken. Det är ganska logiskt att tänka att det här är sova. Exakt. Och precis som du visade, äta förut. Att man stoppar in mat i munnen. Så förstår ni kanske vad det här är idag. Så. Dricka.
Exakt, vilka? Men det finns ju också lite klurigare tecken där man kanske behöver ha en liten minneskrok för att komma ihåg. Det här är ett fordon som är liksom långt och har ett långt tak eller vad man ska säga. Det här är bil, ganska logiskt, men det här fordonet, det är liksom rektangulärt och långt. En buss. Så då brukar man tänka liksom att man för händerna ut efter hela busstaket. Så här, buss. Och lastbil, taket med flaket. Ungefär som att man skissar övre delen på en lastbil. Yes. Så då kan man behöva liksom, då känns det inte lika logiskt längre. Då får man hitta logiken lite grann. Mm. Och sen så, det här kan man också gissa vad det är för något man öppnar och läser. Det är en bok. Och tecken är också ganska fiffigt när man jobbar med många med flerspråk i bakgrund och så, att många kulturer är ju väldigt vana vid att gestikulera mycket. Och det är ju jättebra för språkutvecklingen. Så när man ska försöka peppa de föräldrarna till att komma igång med tecken, så kan det först finnas ett motstånd till att, men hur ska jag lära mig teckenspråk? Teckenspråk. Då kan man prata om det som gester och gestikulering. Att ja, men vi använder handrörelser och sen har ju de då en betydelse. Men att det är egentligen inte mer komplext än att lära sig fler gester. Precis, gestikulera mera brukar vi säga. Jajamän. Jajamän. Och vilka ord, får man ju ofta frågan, vilka ord är bra att lära sig och lära barn? Ni kommer ihåg den här stora tankekartebilden vi visade med olika kommunikativa funktioner. Och egentligen är det ju det som styr vilka ord vi behöver fylla barnen med, så att det inte bara blir substantiv, namn på saker och ting. För det är lätt att man fastnar där. Utan vi vill se till så att man även lär sig funktionella ord. Ord som barnet har användning för att förstå och uttrycka. Mer till exempel, mer och igen, stopp, vill inte, sådana grejer kan vara viktiga. Det är jätteviktigt. Att få säga. Men också såklart saker som händer varje dag, precis som vi pratar om att språkduscha barn, alltså att benämna det som det vi ser men också vad vi gör, så vill vi även slå ett slag för att vi också tecknar det. Så vi äter och vi sover och vi ska kissa till exempel. Vi ska gå ut. Vi ska gå ut. Så rutiner är ju någonting som ändå sker frekvent i barnets liv. Men någonting som blir väldigt personligt, det är ju ens släktingar eller gosedjur eller snuttefilten och sånt. Och där behöver man ju också ha lite span på vad som är viktigt för barnet. Ja. Om det är ett random gosedjur eller att kaninen, fast kaninen kanske heter Buse eller något. Och då Busan. Och då kanske det är ett annat tecken som blir relevant. Exakt. Och om man tänker det här med viljan att kommunicera. Vad är det ni tar fram bilder på er mobil? Jo, det är ju era nära och kära. Det är ju det vi ofta vill språka om. Så när man ska bygga upp eller AKK, eller vad man har varit med om. Men AKK brukar man ofta tipsa om, att när man bygger upp det så är det ju kanske foton på viktiga personer i ens omgivning. Och det är samma sak med tecken. Att här är också, man vill ofta prata om kanske mamma eller pappa eller katten. Mm. De som är, eller snuttefilten som jag sa. Det som är viktigt för barnet. Och sen kan det ju också vara platser. Som förskolan. Eller hemma. Och det kan ju också vara saker och aktiviteter. Saker är ganska självklart. Men även aktiviteter som du sa, gunga. Att kunna be om saker man vill göra. Gunga eller att gå till lekparken. Cykla. Man kanske vill sitta i cykelvagnen och då tecknar man så här. För man menar cykeln. Och sen är det ju viktigt att ta reda på liksom det här personliga. Vad är viktigt för just de här barnen eller det här barnet? Det kanske är någon särskild lekplats som man går till med förskolan. Som man också behöver hitta på ett tecken till. Spöklekparken har vi här i Nyköping. Ja, till exempel. Och det kan ju också vara, som du sa, personer. Det kanske finns flera i ens omgivning som heter Malin. Och då kanske man måste hitta på att det är liksom en med glasögon. Och det kanske är en med lockigt hår. Så får man ha persontecken till dem för att kunna skilja på dem. För det kan också vara viktigt. Och det här är ju dessutom jättebra för barn som är igång och språkar. Att man får den här, just ja, det är två olika Malin. Den Malin eller den Malin. Och så har man ett persontecken till dem. Mm. Så det vill vi verkligen uppmuntra er som går i förskolan. Om ni inte redan har det. Att alla i personalen har ett persontecken.
Ja. Så då kanske ni behöver säga, gå och fråga Malin. Och då är det ju väldigt tydligt vem det är. Hon med lockiga håret. Eller hon med glasögon. Ja. Och det kan ju också vara, jag tänker även ni som sitter på bibliotek och öppnar förskolor och har persontecken, att det går ju snabbare att lära sig tecken än ett abstrakt ord eller namn. Så ni kan ju också ha lite. Det är kul att hitta på persontecken också. Eller att få persontecken av någon som själv tecknar. Mm. Yes. Och här blir det också viktigt och roligt för att bygga upp det här lite basordförrådet. Blir ju när barnen får ett kvitto på att man antingen har förstått eller blir förstådd. Och du nämnde tecknet mer. Det är så himla användbart. Det kan man använda för att få mera mat. Man kan få mera kittla. Mera kittla. Mera gunga. Mera läsa. Man kan använda det till så mycket. Och där får du ju liksom ett kvitto på att jag kan påverka min omgivning. Jag kan få mer av någonting. Så det är ju verkligen ett sånt tecken som går snabbt att komma igång med. Och som kan användas till väldigt mycket. Mm. Så det är ett hett tips. Bästa tecknet tycker jag. Bästa. Och stopp också. Stopp och vill inte är också väldigt bra. För det är speciellt för de här barnen som där det tar längre tid att komma igång. Eller framförallt, det tar ju lång tid innan första ordet kommer. Att kunna säga att man inte vill och protestera. Det gör ju att barnen blir mycket lugnare och också... Ja, man har möjlighet att protestera på andra sätt än att slå, än att skrika. Precis. Än att putta sin kompis på förskolan och kunna säga stopp, vill inte. Ja. Ja. Det blir ändå väldigt tydligt för den när man liksom tar bort handen. Jajamän. Och visar att... Det är också ett toppen tecken. Och här har vi lite fler. I vår bok så plockade vi ut just det här med tanken som logopeder från olika kommunikativa behov och olika... Ja, men behov som de minsta barnen har, så plockade vi ut. Ja, det är både rutiner, föremål, men också det här med mer och igen. Så vi tänkte att vi bara skulle visa lite uppslag från boken och förklara att det finns QR-koder som man kan läsa av. Och då kommer man till en YouTube-sida där vi har spelat in tecknarna, hur man gör dem. Men om vi tittar då, det är också lite pilar och sånt. Man blir mer varse om vad de betyder när man tittar på filmerna. Men pilarna betyder i alla fall, och det hållet pilen visar, dit ska man föra sin hand. Och är det två pilar så ska man liksom göra det två gånger. Så här har vi äta mot sin mun. Äta och dricka, det har vi visat redan. Och vi har också visat, vi har visat alla de här, sova. Och kissa, där kisset kommer ner liksom. Ja. Så. Och hindras inte av så här, åh gud, vilket håll ska jag göra? Hur många gånger skulle jag upprepa det? Det är inte så noga, ni kanske såg Andrea, vi har gjort så här med äta. Fast det är bara i pil en gång, äta. Vi använder ju det här i kombination med att vi samtidigt pratar. Så tecknet är ju förstärkande. Precis, vi har fått en fråga. Ska vi ta den på slutet? Ja. Exakt. Och sen så har vi ju också, jag vill inte, har vi visat. Det här är vill. Vill, och så bort med det. Vill inte. Och apropå minneskrokar här så kan det vara, det man vill det tar man till sig. Och det man inte vill, det vill inte. Skjuter man bort. På gladbilden där så ser det ut som två små M. Och det betyder så här kontakt mot kroppen. Så det är någon som är glad. Och skratta också kan man säga. Yes. Och sen så har vi ju också... Bra, och det här är ju ett förstärkande tecken. Alla gillar ju liksom att höra att det är bra. Det är bra. Är det bra? Eller att man har gjort något bra. Det gör vi ofta när man liksom ser varandra på håll. Ja, men bra, bra, bra. Man har fattat, det är också ett bekräftande tecken. Och mer igen. Och mer har vi ju pratat om. Och den är ju superbra. Jajamän. Och här, man kan använda det för att, liksom att visa igen. Egentligen är det här igen. Men... Det här med att det är förenklat och att många tecken kan betyda samma sak också. Precis som synonymer i det talade språket. Där kan man generalisera. Så att mer kan ju betyda att jag vill göra någonting igen också. Mm. Vi har fått en till spännande fråga. Vi tar den också mot slutet, för nu börjar slutet komma. Ja, men när vi pratar just om det här med att teckna så, och vi brinner ju väldigt mycket för bokläsning, och bokstartsprojekten är ju också en del i detta 0-3 år. Att vi dels säger till vuxna såklart att inte vänta med att börja läsa. Men när man då läser och kör igång redan från start och läser användtecken då. Så pratar vi om kon. Så
visar vi tecknet för ko och vi säger mu. Och hellre liksom att man tänker, ja, men vad är viktigt i den här boken om det skulle vara en bok på förskolan? Den kanske handlar om vintern just nu. Då kanske vi inte behöver springa och hoppa och kasta snöboll, utan det kanske är bara några tecken man vill lyfta fram. Mm. Att det är kallt eller att det kommer snö eller att man är ute eller något annat. Så att hitta röda tråden, tecken, och så använder man sig bara av dem. Hellre få än inga alls. Mm. Så tänker vi. Och hellre att man kommer igång än att man gör det perfekt. Och är det klurigt, så här, vem ska hålla i boken? Hur ska vi göra? Vi ska bläddra och så vidare. Då tipsar vi om att man är två. En som faktiskt berättar sagan och tecknar samtidigt, och en som får agera bokställ och bläddrare. Mm, så. Men just när det finns barn med särskilda behov i gruppen, då kan det ju vara bra att det finns, det är ju ofta så att man sätter sig hos det barnet, och då kan man faktiskt upprepa tecknena igen, för då kan man göra det taktilt på barnet. Om man pratar om en katt, då kan man liksom smeka barnets hand och så säger man det lite flera gånger, titta katten. Och sagan om den lilla, lilla gumman till exempel. Och först så kom den lilla katten in. Då säger man bara ordet katten en gång. Men det här barnet kanske behöver få uppleva det sinnligt mycket mer. Och dessutom bli sugen på att stanna kvar mer. Om jag får boken presenterad på flera sätt. Än bara vid läsningen. Det här ordet nämnde ju du förut. Multimodalt, att använda flera sinnen. Och det får ni också jättegärna göra när ni läser. Dels det här apropå AKK som vi nämnde. Att ha konkreta föremål. Att när ni läser böckerna, att ha konkreta föremål till böckerna. Som barnen kanske kan hålla i och känna på. Det kan också vara bra för de här motoriskt oroliga barnen. Mm. Att få liksom hålla i saker medan man läser. Som är kopplat till det man läser. Och sen, det här gör många av er vet jag. Men att leka sagor. Men också man kan göra det enkelt att göra det man läser. Att förstärka genom att teckna hoppa om det är någon i boken som hoppar. Eller till och med hoppa själva. Mm. För att stärka det språkliga. Och få med hela gruppen att någon vaknar och gäspar det stort. Och vi gäspar allihopa. Och så får alla barnen gäspa. Och så fortsätter man att läsa vidare. Så att engagera och göra det lite så här interaktivt. Jajamän. Och sen också för de som är rörliga barnen. Sagopromenader är toppen. Att kunna sätta upp boksidor inne. Ute. Plasta in och eller... slakta böcker pratar jag. Köpa på loppis och slakta. Så jajamän. Kan man plasta in dem. Jajamän. Och sagorum, sagokul. Allt som liksom är lite konkret och inspirerande är också härligt. Sen vill vi slå ett slag för flanellografen. Tycker att den ska komma tillbaka i verksamheterna. För det blir så väldigt tydligt. Barnen kan få vara med och sätta upp bilderna. Man kan skapa sig en miljö. Man pratar om sagan. Man skapar sagan tillsammans. Och det gör det också. När man sätter upp de här bilderna. Då frigör ni er hem dig till att kunna teckna också. Mm, precis. Och pratkartor. Att man kanske... Man skriver ut då, en del som jobbar på förskola känner säkert till Widget Online, att man skriver ut bilder, ja vad ska vi ta, Petsson får julbesök, ja, men då kanske man behöver ha katt och gubbe och gran och gröt och vad det nu kan vara, Gustafsson. Och det här kan ju både ni som jobbar på BVC ha uppe i väntrummen, kan det finnas pratkartor, ni kan skriva ut bilder på de leksaker som finns så barnen kan gå fram och peka och prata om det som de ser och upplever i rummet. Precis. Och inte bara sakerna utan även där kanske det är att sitta i knät eller vänta så man kan gå fram och peka på bilder för att språka om. Precis. Jajamän. Och vi vill också nämna angående flerspråkighet, nämnde vi lite kring, men att det blir ju även en brygga mellan om barn har flera språk. Att man kanske har ett språk hemma eller två. Och så möter man svenska i förskolan. Och om man kan få med föräldrarna på det här så blir det en toppen brygga kring de här barnen. Att jag får höra orden hemma och få liksom tecken för samma banan. Samma tecken då för banan till exempel. Hemma. Mm. Exemplet här är på somaliska. Och sen så får man även höra när man kommer till förskolan. Banan, säger pedagogen där. Och visar, samma, och visar samma tecken. Då blir det ju logiskt för barnen att det är samma ord. Sorterat i varsin påse. Exakt. Så det blir en bra brygga när man har flera språk också. Och det är ju det svenska teckenspråket vi utgår från. Och eftersom man möter svenska ute i samhället mest. Så brukar vi rekommendera att man pratar sitt starkaste språk hemma. När man börjar använda svenska tecken. Eftersom det är de som barnen lär sig via förskolepersonal. Och har användning för. Och har användning för. Och göra det funktionellt. Mm.
Yes. Jag tror vi kanske... Ja, vi kan nämna de här och sen går vi in på frågorna. Ja. Det här får ni ju utmejlat också. Men ni får lite tid till att skriva ner det nu om ni vill. Teckenspråkslexikon är en jättebra sida för att lära sig tecken. Det är det svenska teckenspråket. Så en del tecken kan behöva förenklas för de minsta och de med särskilda behov. Sen finns det en jättebra gratis kurs hos Region Uppsala. Där det är filmer. 5 lektioner tror jag det är, med olika, ja, vad säger man, teman eller ämnen som man kan gå när man vill och pausa mitt i. Och, ja, och det finns utskrivbara häften med ritade tecken. Och sen har vi också ihop med vår bok och till de här QR-koderna en YouTube-kanal där vi har spelat in några så här viktiga första tecknena från boken. Mm. Jajamän. Och skapa bildstöd via bildstöd.se men också en finsk-svensk hemsida som heter pappenet.net. Och en jättebra hemsida också från Region Uppsala som heter Kom igång med kommunikation. Där man får väldigt mycket bra information om kom igång med lekar, kom igång med bokläsning, kom igång med rutiner i vardagen och kom igång med den sista som jag har glömt. Det är 4 spår man går i alla fall. Och sen Region Västmanland då har ju om kommunikationsstöd som man kan läsa på. Och pappanatobildstöd.se är ju gratis sidor och gratis resurser. Så de är toppen bra, för du nämnde även Widget Online som är en betalversion som också är väldigt bra. Men de andra två är bra för de går, man behöver inte ens någon inloggning på Papernet. Nej, precis. Utan det. Där kan man fixa bilden snabbt. Nu ska vi fånga upp lite frågor. Först kollar vi om den här är någon. Ja. Vi har fått en fråga här om man får använda bilden av Hoa, Haja och min egen verksamhet. Och det går jättebra. Ni kan hitta dem, det finns på smakprov, när man öppnar smakprov på småspråkarna. Och sen, vi kommer att skicka med någon bild på varje karaktär i den här presentationen. Precis. När vi skickar ut det. Så att ni kan hitta dem. Och vi blir såklart jätteglada att ni hänvisar till oss. Och i slutet på den här PowerPointen finns också en hänvisning till illustratören Oskar Jonsson. Jajaja. Som man gärna kan hänvisa till då. Yes, och just det, pedagoghandledning har vi också. Där finns också bilderna på karaktärerna. Ja, just det. Så ni kan gå in på den länken och spara bilderna. Mm, just det. Yes. Och vi delar, när vi mejlar ut åhörarkopiorna så lägger vi till även referenserna. Yes. Sen har vi fått en fråga, när ja, ska vi kanske svara på de här på mejlen sen? Ja. Kan vi göra. När man ska vara orolig, för det är lite komplexa frågor, ja. De två sista, som tar tid att svara på. Men kortfattat kan man säga, kring BVC så har ju ni BHV-rikshandboken som där barnet faller ut eller inte så att säga, på språkscreening och remiss till logoped, absolut, om det är någonting som avviker utifrån era. Ni har ju också så här 3 spalter när man ska kolla vidare. Kolla på alla, kolla vidare för nästa app. Mm. Så att vi får remiss hit till Nyköping på barn som är strax under 2 ibland. Men oftare kring att det är 2-årsbesöket eller 2,5 som de kommer. Så absolut. Och alltid ta föräldraoro såklart på allvar. Men i den mån som ni själva kan lindra den. Om det är så att barnet är 1 och inte har sagt sitt första ord. Så. Då kan vi vara där och, Och nu stängs lugna. Om en minut, så vi måste börja avrunda. Katarinas fråga är ganska lång. Ja, så den vi svarar nu svara på mejl. Kajsa, jag ser att du har din mic igång här. Du kanske vill säga någonting. Jag vet inte om folk vill dröja sig kvar, men tänkte om du ville avsluta. Ja, jag ville bara säga tack och att det var inspirerande och intressant. Sen får vi ju beklaga att det blev lite hackigt där i stundom. Men största delen av hela föreläsningen funkade ju jättefint. Det var liksom som att bara internet fick lite problem i vissa stunder. Ja, det var konstigt. Vi hade som sagt en föreläsning här om veckan där det inte var i samma rum med samma. Ja. Fast med fler. Så vi ber om ursäkt för det. Vi vet inte vad man kan skylla vi på. Vi vet men inte kall på linjen på något ja. Sätt. Mm. Men då skulle just den här lilla YouTube-filmen som ni delade, alltså om det går att skicka den klipplänken också så absolut. Det, jag ser till att det kommer utskick nu till alla som har varit deltagare här idag. Mm. Vi vill bara säga stort tack för att ni kunde medverka och väldigt inspirerande har det varit. Ja. Och till övriga åhörare som lyssnar så vill jag säga att ni får hålla utkik om det så att vi fortsätter det här samarbetet och även under 2024 kan det dyka upp lite digitala föreläsningar med olika teman. Bara för kännedom. Så vi bara Annika, Eva, Ingrid och jag säger stort tack till alla som har varit här idag. Vi säger också tack. Vi säger tack. Ja, och, ni får jättegärna följa oss på Instagram och där kan ni skicka fler frågor också om ni har, om ni kommer på en fråga. Ja, via meddelandefunktionen där.
Tack så mycket. Tack så mycket.